Kom. Kom. Simon. Hej! Man ska tillbaka dig. Simon, släpp på den. Simon, få den. Få den. Oj. Har du jobbat? Hej alla barn, nu är det. Det var så kul, Simon. Nej, på den. Jag ska hamna på en blogg. Vilken blogg? Hej alla barn, nu är det barn på Sannas blogg. It's my photograph. Holograph. Oh, jag får se på det. Fan vad det namnar här inne. Sådär. Alltså låt det komma. Fan, ditt ena ögonbryn är... Vad är det? Har du märkt det? Vad fan är den då? Där. Den är redan på väl? I wanna bang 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 with your video. Bang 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 with your video. Men hallå! Varför håller vi inte igen sig på axeln då som alla fixar gör? Det är ingen fjol. Gjorde fan jag förra upp Ja. eller jag hade så här en liten... Hallå! Möjsikos! Det är så kolla Max. Så att med jag hade så kort. Kolla Albin. Det står nästan bredvid varandra på hans står där så Haha. Bengan. Men vad så och hon Vem? stackar känner alltså. Men säg inte det här hittepråk, jag ska läsa bloggen. Ja. Varför så nu så fort? Det blir så bara. Det drogar ut eller något. Det är jag också mycket på. Inte så mycket. Du ser så mycket vanliga fall. Nej, men jag sitter såhär. Jag sitter och kollar åt andra hållet. Blir du rädd nu? Som Albin. Har du kul? Oh shit, vem är det som står bredvid dig, Emily? Ska jag se? Vilken haka. Ska jag se? Men vi tänker läsa bloggen så vet jag att det står där. Kian eller Jonna? Men fan tror du? Tjejen eller killen? Tjejen. Har du hake eller väldigt hake? Och huvudet är så här lite. Jag ser hur blek som helst. Typ som du. Det kan jag gärna med om. Kolla vad snygga